Was haben wir denn schon bewegt? Andreas Hedl, was ist der Art, der gerne mal aufbegeht? Was haben wir denn jetzt? Philipp Wernerling, was ist Ski noch RS? Och sen har vi då nummer 79, Carl-Oskar Isaksson, som kommer här. Carl-Oskar vann ju då i stoppklassen, och nu ska han ställa upp i reseklassen. Det är som sagt han är väldigt, väldigt startsman med sin klass. Det är stenhårt, jag vet inte vem utav det är, om det är Carl-Oskar som vinner eller om det är Andreas Hedlund som vinner det där. Just det, var alltså Carl-Oskar Isaksson som vann det där före Andreas Hedlund på andra plats då.